stämning i, tycker jag. Ja, just det. Ja, det är väl det de som jobbar med det. Exakt. Ja. Så är det ju. Nej, vi har Jag har programmet med
Då öppnar vi mötet och hälsar välkomna till den här öppna utfrågningen av Riksbanken och om den aktuella penningpolitiska situationen. Och ja, jag tror att riksbankschefen kommer inleda med det, men det är ju verkligen en dramatisk situation vi befinner oss i, och det var ju inte riktigt fallet när ni tog beslut senaste penningpolitiska beslutet. Och det har vi ju all förståelse för eftersom ja, världen har förändrats helt enkelt. Men vi gör som vanligt att vi lämnar över till riksbankschef Stefan Ingves för att inleda, och sen kommer vi också höra Anna Breman, vice riksbankschef, efter det. Varsågod, Stefan. Så, tack för det. Och tack för att vi har möjligheten att vara här och prata. En liten tillbakablick. Det råkar vara så att den 10 mars 2020, för 2 år sedan, då var också Anna och jag här i finansutskottet. Och dagarna innan den utfrågningen blev det klart att det var de bilder vi hade gjort i ordning inte skulle komma att fungera, och inte fungera alls. Då var det så att den 11 mars så deklarerade WHO att det rådde en pandemi, och den 13 mars så gjorde vi de första arrangemangen för att hantera pandemins finansiella konsekvenser. Och vi noterar också då när vi pratar om de här sakerna att det var omöjligt att göra exakta prognoser, vilket ju också visar sig stämma. Nu 2 år senare så är vi återigen i ett nytt läge. Och det betyder att återigen så har vi att hantera det okända. Och det ska vi naturligtvis göra, men de prognoser jag pratar om och de grafer som vi visar, de visar hur vi trodde att världen skulle se ut för en liten tid sedan tidigare. Och samtidigt så tror jag att det kan vara värt att vi påminner oss om att det är en oerhört stor tragedi som nu utspelas. Men i ekonomisk mening så är de här båda länderna små.
Och det är liksom hela tiden bakgrunden när vi pratar om den allmänna ekonomiska utvecklingen. Mycket har hänt sedan det penningpolitiska beslutet i februari. Och världen ser annorlunda ut nu jämfört med när vi fattade det senaste penningpolitiska beslutet. Och utöver penningpolitik som sådan är det naturligtvis uppenbart att mycket energi läggs på frågorna kring vad som nu då sker. Och inte minst frågan om sanktioner emot rysk finanssektor. Ett antal ryska banker har tagits bort och kommer att tas bort ifrån betalningsmeddelandesystemet SWIFT. Och det sker sanktioner mot centralbanken som har då att göra med att frysa i kort och gott den ryska centralbankens valutareserv. Den ryska centralbankens totala tillgångar i guld- och valutareserven är ungefär 640 miljarder dollar. Men centralbanken har bara 12 miljarder självt. 400 miljarder finns i tillgångar utomlands. Och man har 139 miljarder i guld. När det gäller tillgångar utomlands så är det självfallet så att det är världsvalutorna som är det avgörande, det vill säga dollar och euro. Och vad det här handlar då om, det är att se till så att man inte kan använda dollar och euro så gott det går. De svenska exponeringarna mot Ryssland och Ukraina, och det har att göra med precis det jag nyss sa om ekonomiernas storlek. De är låga både i ett handelsperspektiv och till sett i svenska bankers exponering. Så att i det avseendet så är de riskerna, så vitt vi kan bedöma, hanterliga. Och vi har täta kontakter med våra kollegor på Finansinspektionen och Riksgäldskontoret och också med svenska banker, eller grunden hela det svenska finansiella systemet, där vi då diskuterar den uppkomna situationen. Vad de ekonomiska konsekvenserna ändå blir av allt detta är naturligtvis svårt att uttala sig om. För det finns ekonomiska konsekvenser i närtid. Och de konsekvenserna, de ser vi när vi läser på nätet vart oljepriset är på väg. Den för närvarande idag när jag pratar här säger någonstans mellan 115 och 120 dollar. Och på vetebörsen i Chicago är också vetepriset upp påtagligt. Och det har att göra med att Ryssland producerar olja och gas, Ryssland och Ukraina producerar vete. Anna kommer att gå in på det här lite ytterligare när det gäller vad kan då detta tänkas spela för roll när det gäller den svenska inflationstakten framöver. Men sammantaget så är den självfallet en väldigt annorlunda bild än den vi då föreställde oss när vi fattade vårt beslut i februari. Samtidigt så är det så att nästa penningpolitiska beslut, det är i april. Så att i det avseendet så har vi ett antal veckor här framför oss att fundera och grunna på vad kan då allt detta tänkas betyda för svensk penningpolitik. Vårt penningpolitiska beslut i februari innehöll två delar. Det ena var att vi sa att vi tror att det är viktigt att räntan är låg ett tag till och förmodligen bör räntan höjas under 2024. Och samtidigt så berättar vi om våra obligationsinnehav och sa att de kommer inte att växa. Vi håller den portfölj som vi har och vi noterar också i den penningpolitiska rapporten att i övrigt har vi avvecklat alla andra pandemiåtgärder när det gäller vad Riksbanken har gjort. Det här är en viss skillnad jämfört med andra centralbanker. Därför att där har diskussionen handlat mera om man ska köpa mera värdepapper men i långsammare takt och hur det ska gå till. Och i det här avseendet har vi då kommit att ligga lite före många andra centralbanker när det gäller de här typerna av åtgärder. Summa summarum, trots att vi tror att inflationen blir lite högre, så är vår uppfattning, och var då i alla fall, att räntan behöver vara låg ett tag till. Om man sedan tittar på det här ifrån ett världsekonomiskt perspektiv, och det ser man ju väldigt tydligt på grafen här, att
Vi får ett väldigt brant fall i bruttonationalprodukten både i Sverige, euroområdet och USA. Och sen så får vi extremt hög tillväxt när återhämtningen sätter igång efter det att det går lättare att hantera pandemin. Tittar man på den blå streckade grafen som då beskriver vår uppfattning om Sveriges BNP i framtiden, så ser ni att i allt väsentligt så är vi tillbaka på den tillväxtbana som vi hade innan. Och det här betyder att vi ser framför oss också god tillväxt under kommande år. Men naturligtvis inte sådana här extremt höga tillväxttal, därför att svensk ekonomi har inte riktigt den kapaciteten att tillväxa med en sådan hastighet. Och vi noterar också då att det fanns osäkerhet. En var säkerhetsläget i Europa och den andra var pandemin. Men vi får se vart det här tar vägen. Men tittar man på det här ifrån ett globalt perspektiv och världsekonomin, och Sverige är en liten öppen ekonomi med handel i hela världen, då är det fortfarande inte ett orimligt antagande att det kan se ut ungefär på det här sättet när vi blickar framåt. Samtidigt under senare år har inflationen stigit snabbt på olika håll, men på lite olika sätt. Och det som spelar stor roll i det sammanhanget är då framförallt energipriserna, och det har lett till stora skillnader i inflationstakt när man tittar på detta. Och det ser vi här därför att det här är KPI eller motsvarande mått när vi har räknat bort energipriser. Och då ser ni här att inflationen i USA, den exklusive energi, är kring 6%. Och det har också att göra med det att där har man då en ganska bred prisökning som sträcker sig långt utanför det som har med bara energi att göra. Lite grann liknande så ser man i Storbritannien där inflationen ligger på 4,3%. Och sen om man går ner här så ser ni att Sverige och euroområdet ligger ganska nära. Där det i och för sig också finns en påtaglig energieffekt. Men det är ändå så att inflationsökningarna är måttliga. Och det här innebär ju då att vi ser för närvarande faktiskt lite annorlunda ut än några andra ekonomier i det här sammanhanget. Det är mycket rimligt att också utgå ifrån att i de länder där inflationen är betydligt högre än i Sverige så kommer räntorna att stiga. Och vad det här innebär är att vi har en utveckling framför oss när först under pandemin penningpolitiken var ganska så synkroniserad på olika håll i världen. Men så kommer det inte att se ut framöver, därför att å ena sidan kommer räntorna att stiga sannolikt på många olika håll, men å andra sidan så kommer det att ske med lite olika takt. Och men då går det över till svensk inflationstakt och titta på detta när vi inkluderar inklusive och exklusive energi, så ser ni att den senaste observationen, den var 3,9. Inflationen föreföll då när vi gjorde det här att ha toppat på 4,1. 1,4 procentenheter av detta är energipriser, så att det är alltså den allra viktigaste förklaringen under rådande omständigheter. Och då är det ju två delar i det här. Det ena är olja. Gas är ju ingen stor faktor direkt i svensk ekonomi, men indirekt när det gäller elpriserna och elprisernas utveckling. Och det betyder då att den underliggande inflationen, den är fortfarande måttlig när vi tittar på det här. Så vi har direkta och indirekta effekter av höga energipriser. De direkta effekterna, de ser vi. Energipriserna kommer gissningsvis inte att stiga hur länge som helst, och då försvinner de direkta effekterna. Men samtidigt så har vi då indirekta effekter som följer av detta. Och de indirekta effekterna, de leder till högre inflation i största allmänhet. Vilket vi också inkluderar i våra prognoser i februari, för vi hade justerat upp inflationsprognosen med någon tiondel jämfört med i november. Samtidigt så är det så att inflationsförväntningarna i Sverige ligger ganska nära 2% i dagsläget.
och löneökningarna i svensk ekonomi är också begränsade. Och det här innebär då att även om det är så att riskerna här är på uppåtsidan när det gäller inflation, så finns det i dagsläget inte skäl att tro att det här är någonting som varar hur länge som helst. Men samtidigt när man tittar på den här grafen som visar KPF-inflationen utan med och utan energipriser, så är det ju uppenbart att vi lever i en tid när det är mycket stora svängningar. Därför att här ser vi ju att inflationen när vi går in i pandemin går till och med ner lite på minussidan. Och sen så går inflationen hela vägen upp till lite över 4%. Och sen kommer den, om vi har rätt i vår prognos, att bottna ganska nära 1%. Tiden får utvisa hur det här kommer att se ut. Stora svängningar är det. Sen när inflationen planar ut, så bygger det på ett antagande att det kommer att råda hyggligt goda tider i svensk ekonomi under kommande år. Och då finns det goda skäl att tro att det lugnar ner sig. Och att därför då inflationen närmar sig vårt inflationsmål på 2%. Men samtidigt är det självfallet så att det här råder stor osäkerhet, och det illustrerar vi här på två sätt. Det ena är elpriserna. Och det är grafen här till vänster, och det är då terminspriser, de sträckade linjerna, och där räknar man med att säsongmässigt kommer elpriserna att gå ner. Om vi hade en längre tidsserie som går ännu längre tillbaka i tiden, till början av 2000-talet, så finns det ytterligare någon topp bakåt i tiden. Så elpriserna har faktiskt kan svänga ganska mycket. Men grundantagandet är ändå att elpriserna slutar att öka. Och det är ju det som är det viktiga när det gäller inflationstakten. Samtidigt om man tittar till höger så ser ni oljepriserna och oljepristerminerna. Oljepriset är på nytt på väg upp, och terminerna har vi då fått justera upp en del. Och vår bedömning av oljepriset, den ser ut så. Det här kommer säkert att ta ett tag innan det jämnar ut sig, så att säga, på oljemarknaden på global nivå. Så att det är svårt att uttala sig om vad som händer här riktigt framöver. Och det här innebär då att inflationsutvecklingen är ovanligt osäker. Riskerna för att inflationen skulle bli för låg, den har nog minskat. Men finns kvar. På kort sikt så bidrar energi- och livsmedelspriser till högre inflation. Men det är samtidigt stor osäkerhet förknippat med detta. Och som jag sa, så finns det då risker på uppåtsidan under rådande omständigheter. Och det är självfallet så att skulle då penningpolitiken behöva anpassas därför att världen blir annorlunda än vad vi har trott, ja, då anpassar vi naturligtvis penningpolitiken till det. Samtidigt kan det vara värt att nämna att om räntorna stiger, så skulle det snabbt leda till stigande ränteutgifter hos hushållen. Grafen till vänster här visar fördelningen mellan lån till rörlig ränta och lån till fast ränta. Och som ni ser här, det blå fältet, så är en mycket stor del av bolånen idag lån till rörlig ränta. Och det här betyder då att det slår rakt in i plånboken på alla som har bolån om räntan höjs. Och här i grafen till höger har vi illustrerat vad som händer om räntan stiger med 1% respektive 3%. Och det betyder att då, om räntan skulle stiga med 3%, vilket inget som vi förutser i dagsläget, ja, då börjar vi närma oss nästan 90-talsnivåer när det gäller ränteutgifter för allmänheten. Och det här innebär att det har varit motiverat med kraftfulla åtgärder, både när det gäller penningpolitik och finanspolitik under pandemin. Men behovet av pandemirelaterade åtgärder har som jag sa minskat, men obalanserna har ju inte försvunnit under pandemin, utan snarare ökat, eftersom vi har lagt till mera skuld på ett eller annat sätt. Och det här innebär att de växande obalanserna behöver hanteras. Vi behöver reformer inom bostads- och skattepolitiken.
Vi tycker det är rätt att Finansinspektionen har beslutat sig för att höja den kontracykliska kapitalbufferten. Och det är alldeles uppenbart att bankerna behöver ta höjd för risker med utlåning till också inte bara hushåll utan kommersiella fastigheter. Men sammantaget så är det ändå så att inflationen, för att den ska ligga vid inflationsmålet framöver, så behöver stöd av penningpolitiken. Och så vitt vi kan se, givet den osäkerhet som nu är, kommer räntan vara låg många år framöver, men kommer ändå att behöva höjas så småningom. Tack. Tack så mycket, riksbankschef Stefan Ingves. Och vi ska nu lyssna till Anna Breman, vice riksbankschef. Varsågod. Nej. Så. När Ryssland gick in i Krim 2014, året efter 2015, så inledde Riksbanken ett samarbete med den ukrainska centralbanken. Vi har det inom ramen för det som kallas teknisk assistans. Det kallas också Staff Exchange Program. Och det innebär att Riksbankens personal har vid flera tillfällen varit på besök i Kiev. Och många av ukrainska centralbankens medarbetare har varit på besök hos oss i Stockholm. Det här samarbetet har vi upprätthållit under pandemin när vi inte kunnat resa. Men också nu sen kriget bröt ut, den ryska invasionen ska jag säga inledde, så har vi dagligen haft kontakt med den ukrainska centralbanken. Senast i morse hade vi kontakt. För att förstå... Stefan och jag hade ett möte med den ukrainska centralbankschefen Shevchenko och den vice centralbankschefen Nikolajchuk för ett par dagar sedan och flera av våra medarbetare. Och det de gör nu det är att de upprätthåller samhällskritiska funktioner, betalningssystemet, ser till att det finns kontanter så hushållen kan i den mån affärerna öppnar gå och handla mat. Det gör de samtidigt som de blir beskjutna av ryska raketer. Samtidigt som deras familjer flyr eller söker skydd i källare och skyddsrum. Det är omänskliga förhållanden. Och vi håller kontakt med dem för att göra det lilla vi kan göra för att ge stöd. Och för att trycka på internationella organisationer för att de åtgärder som det internationella samfundet har kommit överens om också implementeras och stänger olika hål helt enkelt. Jag ville börja med att betona det, för det är våra vänner och kollegor helt enkelt. I det sammanhanget så kan det tyckas lite mindre viktigt att prata om utvecklingen i svensk ekonomi. Men vi har ett penningpolitiskt möte i april och vi följer väldigt noga den utveckling som nu sker för att kunna se vad vi behöver göra för att stötta svensk ekonomi och upprätthålla inflationsmålet. Så jag kommer gå igenom tre saker. Det är utveckling på finansiella marknaderna, utsikter för tillväxten i Sverige, hur den påverkas av den nuvarande situationen och lite utsikter för inflationen. Medveten om att allt det här självklart är ytterst osäkert. På finansiella marknader så var det oroligt redan innan invasionen förra veckan. Börserna hade backat under inledningen av 2022 som ni ser här på grafen till vänster och det har ju då fortsatt självklart den senaste veckan. Det här är Sverige, Europa och USA. Svenska kronan som stärktes lite i slutet av förra året hade försvagats i inledningen av året och det har ju då också ytterligare spets på av invasionen. Kronan ligger nu närmare 10,80 mot euron och 9,70 mot dollarn. Om man tittar på räntemarknaderna så hade långa statsobligationer stigit lite inledningen av året, men de har nu backat lite den senaste veckan. Men vi följer ju inte bara kurserna dagligen, priserna på marknaden, utan vi följer även hur marknaden fungerar, marknadsfunktionalitet. Och Stefan nämnde pandemin och mars 2020 när vi var här i finansutskottet, då var det stor dramatik. Det är skillnad idag. Marknaderna fungerar fortfarande betydligt bättre än vad de gjorde när pandemin slog till. Vi ser en del
segment som fungerar sämre. Men helheten är fortfarande att räntemarknader, valutamarknader, börsen, det fungerar väl i Sverige och i västvärlden. Jag pratar självklart inte om Ryssland, där är en helt annan situation. Men det fungerar under omständigheterna väl. Vi fortsätter att följa det. Så de finansiella marknaderna, det är oroligt men det är hanterbart. Tittar vi på de direkta effekterna på tillväxten i Sverige, så nämnde ju Stefan att de är små. Och det ser man här. Om man tittar på exporten och importen till Ryssland och Ukraina, det blå här är Ryssland och det röda är Ukraina, så ser ni att Sverige har mindre än 2% både av exporten och importen som går till Ryssland och Ukraina. Så de direkta effekterna av svensk ekonomi, av att det går sämre i de här länderna, de är små. Även i Tyskland, som ni vet, har en stor import av rysk gas. Totala importen är ändå totalt sett kring 3%. Men det finns en del andra länder i vårt närområde som är mer exponerade. Och det är framförallt då Finland och Baltikum. Det vi får tänka på när vi tittar på effekterna framöver, det är att det inte bara de direkta effekterna som påverkar Sverige, utan det är vi även om vår omvärld går sämre. Det kommer vi behöva bevaka om det i sin tur då ger sämre förutsättningar för Sverige. Men i det så behöver jag ju säga, det är två saker. För det första har ju Sverige en väldigt goda förutsättningar för att hantera. Om tillväxten skulle sakta in, vi har ytterst stark ekonomi i Sverige, goda statsfinanser. Men det finns också motverkande faktorer. Just nu så ser vi redan utfästelser om investeringar runt om i Europa. Det handlar om militär upprustning, det handlar om en snabbare energiomställning, det handlar om att stötta de flyktingar som kommer till Europa. Så att vi kommer, det är inte alls uppenbart, precis som Stefan sa, att vi behöver se en tydlig inbromsning i tillväxten. Utan vi kan på sikt, det kommer nog bli stökigt, men på sikt så har vi ytterst goda förutsättningar för att se en fortsatt god utveckling i svensk ekonomi. Den andra och sista delen då, det är ju inflationen. Uppåtriskerna på inflationen bedömde jag vid förra penningpolitiska mötet låg på uppsidan, som man säger. Det var alltså större risk för att inflationen blev högre än i prognosen än att de blev lägre än i vår prognos. Och det här har ju redan förstärkts. Och jag vill bara visa några grafer. Vi ser ökade energipriser, vi kan se en hel del störningar i leveranser som kan trycka upp varupriser och livsmedelspriser. Det här är producentpriserna. Och de har ökat och de har fortsatt att öka sedan det förra penningpolitiska mötet. Det ni ser i rött, det är varorna i KPI, så varupriser. Och ni ser att just producentpriserna, man kan ju bli väldigt rädd när man ser den här grafen och tycka att det här borde betyda att inflationen kommer springa iväg väldigt snabbt. Men vi har haft ganska litet genomslag från producentpriser till konsumentpriser i Sverige. Den här nivån gör dock att det finns uppenbarligen uppåtrisker, som jag nämnde. Det andra som gör att man kan förvänta sig högre inflation i närtid, det är att företagen själva har höga inflationsförväntningar. Det här är på 12 månaders sikt. Och till skillnad från producentpriserna så brukar det här vara en ganska god indikator på framtida inflation i Sverige. Men ni ser att det inte alls är samma dramatik som det är när det gäller producentpriserna. Den sista jag ville visa, det är livsmedelspriser. Vi har redan sett en uppgång i livsmedelspriser i många länder. Inte alls samma uppgång i Sverige. Ukraina och Ryssland, framförallt Ukraina, är stora exportörer av bland annat vete, korn, majs, solrosolja har vi läst oss till. Totalt så är det närmare knappt 5% av EUs import av livsmedel som kommer från Ukraina. Men det är ungefär 1,5% som kommer från Ryssland. Men globala livsmedelspriser har fortsatt att öka. Och även i vår prognos, redan innan den här invasionen, så hade vi förväntningar om högre livsmedelspriser i Sverige. Och det är troligt att vi kommer att se det. Det jag har sagt nu, det handlar om närtid. Så det finns en skillnad mellan vad vi kommer att se kortsiktigt på inflationen och vad man kan förvänta sig på längre sikt. Och det var det som Stefan betonade som är väldigt viktigt. Om man tittar på den långsiktiga synen på inflationen,
så har vi inte alls samma indikatorer som tyder på att det här kommer bli påtagligt och varaktigt högre inflation än vårt inflationsmål. Men jag vill verkligen betona att vi bevakar det noga. Det vi har sett det senaste när det gäller inflationsförväntningar så är de väl förankrade vid inflationsmålet. Om vi tittar på Prospera här på 5 års sikt. Det som har hänt de senaste dagarna det är att marknadsbaserade mått på inflationsförväntningar har stigit. Och det ser ganska, det här är 7 dagars glidande medelvärde. Skulle man tagit bara sedan igår så ser det ännu mer dramatiskt ut. Men ni ser att det tenderar, de här marknadsbaserade måtten tenderar att vara väldigt volatila, stora svängningar. Och de som spelar roll på längre sikt, och det är det som vi har fokus på, det är de långsiktiga. Och de är fortfarande väl förankrade. Och självklart är det så att om vi ser att inflationen påtagligt och varaktigt blir högre än inflationsmålet, då har vi verktyg och kan och kommer att agera. Så låt mig avsluta där Stefan började. Stefan sa att mycket har hänt sedan vårt förra penningpolitiska möte i februari. Och det här är egentligen fel. Här står det mycket kan hända, mycket kommer att hända innan vårt nästa penningpolitiska möte i april. Vi har redan sett sanktionerna. Vi behöver se att de får effekt. Vi ser gärna att de skärps ytterligare. Vi vet att den svenska direkta exponeringen mot Ryssland och Ukraina är relativt liten. Men vi följer självklart hur det här sprider sig runt om i världen och hur det i sin tur påverkar Sverige. Men vi vet att vi har ytterst goda förutsättningar för att klara det väl. Vi ser ett tryck uppåt på inflationen i närtid. Det är troligt. Men igen, om det inte handlar om tillfälliga effekter utan blir mer varaktigt på längre sikt, då har vi verktyg och vi kan och kommer att agera. Tack. Tack så mycket, vice riksbankschef Anna Breman. Och nu kommer det finnas möjlighet för ledamöterna att ställa frågor. Och det blir till de allmänna talarna i storleksordning. Och då har jag möjlighet att inleda. Och då vill jag först bara tacka Anna Breman för den här inblicken i era kontakter med den ukrainska centralbanken. Jag tänker att ja, det är ju verkligen så att det är väldigt många som berörs och det är en allvarlig situation vi befinner oss i. Jag tänker att det är ett stort krig och det är också ett krig som undergräver hela den säkerhetsordning vi har på vår kontinent och därmed också ett hot mot allas vår säkerhet. Och i ett sådant läge så är det såklart viktigt att vi möter den utmaningen gemensamt. Men det är också så att alla Sveriges invånare riskerar att påverkas på något sätt i den här situationen. Och jag tror att många konsumenter funderar på vad som händer om Rysslands export av någon orsak av energi skulle stängas av och den prisutveckling som då skulle ske, som vi redan ser tecken på, vad det skulle få för konsekvenser. Vi talar ju här om liksom hur energipriserna redan delvis avspeglar sig eller börjar avspegla sig. Men då kan vi nog se att ännu mer mer påverkan på inflationen i stort. Men vi kommer kanske också se att konsumenter och hushåll måste lägga en större andel av sin ekonomi på just den typen av varor och därför håller tillbaka i annat. Och vi riskerar då att få en situation där vi har en stigande inflation samtidigt som vi ser en avmattning i den i och för sig väldigt starka konjunktur som vi har just nu samtidigt. Och att det är ju en väldigt komplex situation där både penning och finanspolitik kommer att behöva spela sin roll. Men min fråga är väl helt enkelt den här som jag tror många går och funderar på. Vad händer om Rysslands export av energi skulle strypas av någon orsak? Och är Riksbanken, hur ser Riksbanken på ett sådant scenario? Och det var min fråga och där ska jag lämna över till Edvard Riedel för Moderaterna. Varsågod. Tack för ordförande och tack både riksbankschef och vice riksbankschef för era dragningar. Och
först bara konstatera, precis det ordförande gör, att vi är i mycket bekymmersamma tider och kriget är ju i första hand enormt mänskligt lidande, inte minst för de människor i Ukraina, och det är klart att vi ska göra allt vi kan från svensk sida och från andra länder som vi samarbetar med för att stävja allt detta. Med det sagt så påverkar det också svensk ekonomi. Ryssland och Ukraina är stora exportörer av mat. Ryssland står för en stor del av världens oljetillgångar och oljeproduktion. Inte minst Europa har ju till väldigt stor del rysk olja i ekonomisystemet. Och med det så kan man ju då oroa såklart över högre priser både på el, inte minst i följd av den ryska gasen, och påverkan på prissättningen på den europeiska elmarknaden. Olja, med allt det innebär. Även mat kommer ju bli dyrare sannolikt med allt detta. Allt det här kommer ju slå rakt in på svenska hushåll. Jag tror att alla som har varit och tankat bilen på morgonen förstår vart det här kan ta vägen. Det kommer att bli väldigt svårt för både hushåll och företag om det här fortsätter och Ryssland inte avbryter sin krigföring. Och då är det ju inte omöjligt att tänka sig ett högre inflationstryck, kanske också mer varaktigt än det Riksbanken förutspår ifall att det här fortsätter. Riksbanken har, om jag förstår rätt, fortsatt ganska låga inflationsförväntningar på lite längre sikt, trots alla de saker som sker. Och räntebanan förstår jag också ligger utifrån det. Och då kommer jag börja närma mig min fråga. För det var även förra gången Riksbanken var här så hade man ganska låga inflationsförväntningar. Sen förstår jag också att man inte kan förutse allt som kan hända. Och ni hade med på risksidan även ett sånt här scenario. Men med det sagt, vad ser Riksbanken för risker för de svenska hushållen? Inte minst utifrån från ganska hög skuldsättning, inte minst bolån och annat. För det kan ju sticka iväg ganska snabbt. Ni visade att det ligger väldigt mycket lån med rörlig ränta. Vad ser ni för riskscenarier där? För de svenska hushållens reallöner i era scenarier kommer ju inte att öka särskilt mycket, trots att kostnader för bensin, mat och annat kommer att öka. Så det är egentligen min fråga till Riksbanken, vad ni ser för risker på detta. För när ni pratar om verktyg så gissar jag att räntan är ett av de verktygen, och det kommer att göra väldigt ont för hushållen i Sverige. Tack. Tack så mycket, Edvard Riedel från Moderaterna. Jag lämnar över till Stefan Ingves, riksbankschef. Varsågod. Tack. Och jag kan inte säga att jag besitter någon djupare kunskap när det gäller vad som händer om oljan stryps, men låt mig ändå ägna lite reflektioner kring den frågan. Det beror naturligtvis på när det görs och vilken omfattning. Nu är det vår och vi är sist i Europa när det gäller att få lite varmare, givet vår geografiska läge. Så att själva gasfrågan, om jag uttrycker mig på det sättet, den är lite lättare att hantera under sommaren. Men kvarstår allt detta, till hösten blir det kallt och dyrt. Och då ska det hanteras. Och då inställer sig frågeställningar som, ska vi då återgå till att börja elda med kol? Eller ska vi frysa? Och en annan frågeställning som är svår att svara på, det är vad som händer på oljemarknaden. Därför att om Ryssland inte exporterar olja, ja, då kan man exportera olja till Kina. Men om Kina köper mera olja ifrån Ryssland, då köper man mindre olja ifrån Mellanöstern. Och då får de ett överskott på olja i Mellanöstern. Och då kan Europa på något sätt köpa det. Och på så sätt, eftersom oljemarknaden är global och olja är en helt standardiserad produkt, så efter ett tag så kommer det liksom att jämna ut sig i de här systemen. Det tar ett tag att göra det. När det gäller då naturgas så är det lite svårare, därför att då behöver man kunna transportera naturgas i flytande form. Och då är det en fråga om hamnkapacitet i Europa, exportkapacitet i USA och på andra ställen. Och till exempel ökad import från Algeriet som har mycket god tillgång på naturgas. Jag kan bara nämna att det är så att Litauen har byggt en egen hamn för import av flytande naturgas som en slags säkerhetsåtgärd för ett antal år sedan. Och när det skedde var det många som undrade vad ska det vara bra till.
men inte längre. Men det här är naturligtvis liksom anpassningsprocesser som är otroligt svåra att liksom ha en god bild av vad som händer, annat än att det antagligen då blir dyrare. Och det är gissningsvis så, då det är inte en fråga för mig, utan det kommer väl tillbaks till finansutskottet i sinom tid. Det är vad händer då med hela elprissättningssystemet i Sverige. Men det är som sagt inte en fråga för Riksbanken. Sen inflation, el, olja, mat. Ja, jag hoppas att Anna och jag någorlunda kunna illustrera här hur det ser ut. Och vi säger tydligt att inflationsutsikterna ligger på uppåtsidan på kort sikt. Vad sen det då kan tänkas innebära när det gäller penningpolitiken, svårt att säga i närtid, och det återkommer vi till i april. Men samtidigt så är det ju så att, som jag också sa inledningsvis, att räntorna i världen är på väg upp, men i olika takt. Och det behöver man nog på något sätt räkna med när man då funderar som ett enskilt hushåll hur världen kommer att se ut framgent. Och om man tänker på det här mera ifrån från ett penningpolitiskt perspektiv och ett finanspolitiskt perspektiv, utan att ha några synpunkter alls på liksom vad som görs och fördelningen, så är det så att så länge hushållens skulder är så stora som de är idag, så slår det här direkt på disponibel inkomst. Det slår inte på staten i någon större utsträckning, därför att staten har låg statsskuld och räntorna är extremt låga eller till och med negativa. Så att vi får liksom en helt annan fördelning när det gäller påverkan på efterfrågan än vad vi har haft historiskt när vi har pratat om de här frågorna och frågeställningarna. Och det måste man hantera då och ta ställning till vad det kan tänkas innebära. Tack. Tack så mycket, Stefan Ingves. Då går vi vidare till Anna Breman. Varsågod. Ja, jag kan komplettera med några kommentarer. Första då kring energiimporten till Europa. Och Stefan har ju redan tagit upp det här hur internationella marknader fungerar och att man kan ta från andra källor. Men utöver det så kommer vi ju se ett stort behov av investeringar i de länderna som har det här behovet. De som har störst behov av rysk gas, det är Italien och Tyskland. Man kommer se investeringar både från hushåll och företagen för att energieffektivisera. Man kommer investera i andra alternativa energikällor. Problemet kortsiktigt är att det tar ju ändå en del tid. Så det kommer finnas en stor vilja från hushåll och företag, och det kommer vara smärtsamt kortsiktigt. Men jag är säker på att efterfrågan kommer bli stor. Så att just den här tillväxteffekten när man ersätter ska vi ändå inte underskatta. Det kommer även sådana saker som att bättre isolera hus kommer kräva en del arbetskraft och resurser. Och det kommer finnas en stor vilja, i min bedömning, att göra det i det här läget. Den andra delen när det gäller svensk inflation. Svensk inflation är lägre än i många andra länder just nu. Men det betyder ju inte att det inte är smärtsamt. Redan idag är det smärtsamt både för hushåll och för företag. Jag nämnde att vi har verktyg för att agera. Och en kort diskussion kring det är ju att vi har ju köpt obligationer under pandemin för att stötta ekonomin. Nu har vi upphört med nettoköpen, så vi utökar inte längre våra innehav sedan årsskiftet. Däremot så återinvesterar vi när obligationerna förfaller. Och det handlar om 154 miljarder i återinvesteringar under i år. Vid förra penningpolitiska mötet så stödde jag förslaget att hålla reporäntan oförändrad och även prognosen för reporäntebanan som vi kallar den. Däremot så reserverar jag mig mot köpen av obligationer. Jag tyckte att vi skulle fortsätta att trappa ner dem. Nu har det ju som hänt väldigt mycket och det är mer oroligt på marknaderna. Men ett av de instrument vi har, det är ju att trappa ner återinvesteringarna av obligationer. Det är inte lika åtstramande som en ränta. Höjning. Det är det inte. Men det är ändå ett steg mot mer av en normalisering av penningpolitiken. Det andra är ju då reporäntehöjningar, och nu ligger det först under 2024 i vår prognos.
Skulle vi se tecken att inflationen blir högre och mer varaktigt högre, då kan vi flytta fram reporäntehöjningar. Men vi behöver se nu hur det här utvecklar sig, för vi vill inte gå strama åt för hårt i ett läge med en osäker konjunktur. Men vi har flera instrument och vi kan jobba med båda. Det jag tycker är viktigt, det är att vi bromsar in mjukt om vi behöver det, så att vi inte behöver tvärnita senare. Och det var en av de anledningar att jag tyckte att vi skulle trappa ner obligationsköpen i februari. Men som jag sa, exakt vad vi kommer landa i april, det kommer ju bero på utvecklingen fram till dess. Och vi behöver ha öppenhet nu. Vi kan inte committa för starkt i förväg, för det är ett sånt osäkert läge. Tack så mycket, Anna Breman. Och då går vi vidare till Dennis Djukare från Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordförande, tack för representationer. Som tidigare talare redan konstaterat så känns ju den här typen av frågeställningar sekundära i tider som dessa. Men det är ändå en penningpolitisk verklighet som behöver hanteras. Och i början av pandemin då så kunde vi se störningar på utbudssidan i form av logistikkedjor. Vi hade containerpriser som sköt i taket, priser på halvledare. Och nu ser vi även risker på uppåtsidan för basmetaller, gödsel och grödor eftersom Ryssland och Ukraina är då stora exportörer av dessa. Till allt detta så kom också politiska beslut om att avveckla kärnkraften, och det har ju skickat upp energiprisen upp i taket redan. Och då undrar jag, förändrar den här senaste utvecklingen något i er analys? Är det något i detta som gör att ni idag inte kan utesluta att tidigare lägga räntehöjningar för att bekämpa inflationen? Samtidigt så har vi en ord som stagflation som biter sig fast, det vill säga det värsta av två världar med inflation och stagnation och eventuellt recession. Hur navigerar man som riksbankschef i ett sådant landskap? Tack. Tack så mycket, Dennis Djukare av Sverigedemokraterna. Då har vi Martin Årdal, Centerpartiet. Varsågod. Ja, tack så hemskt mycket verkligen för dessa dragningar, och jag ska också passa på att tacka och våra vägnar för era insatser faktiskt för att hjälpa Ukraina i det här svåra läget där även betalningssystemen spelar en mycket stor roll. Jag skulle faktiskt också vilja ha med en fråga om just detta. Det är väl kanske i många inlägg i den allmänna debatten en uppfattning att vi har stängt ut i Ryssland från det så kallade SWIFT-systemet. Men det framkom de senaste dagarna dels att detta sker med en mycket lång fördröjning, och dels att det inte omfattar några av de absolut, eller den största banken och några av de andra absolut största bankerna på de listor som finns allmänt tillgängliga idag. Det sker alltså för lite och för sent. Och jag vet att ni jobbar, som ni har beskrivit, mycket hårt med detta, och jag skulle gärna vilja ha er syn på vad som går att göra och på vilket sätt i de väldigt viktiga internationella samarbeten som pågår nu. Sen då mer direkt, eftersom detta trots allt är ett penningpolitiskt möte, men allting hänger ju tyvärr samman nu, några frågor om det. Många viktiga och bra frågor har ställts, och många viktiga och bra svar har också givits. Men en fråga som jag skulle vilja att ni utvecklar om ni kunde lite mer är vad ni tror om kronprognosen. I såna här tider så är det ju en tendens att man går mot safe haven, och att kronan skulle kunna försvagas både på grund av skillnaden i penningpolitisk strategi mellan länder, men framförallt på grund då av det flykten mot de stora valutorna som pågår i såna här orostider traditionellt, och som ni visar också i diagrammet. Den andra frågan är om inte det ändå finns en risk, som vi sett i USA, att även om det är tillfälliga effekter, även av det fruktansvärda kriget och invasionen, tillfälliga effekter för oss, inte för Ukraina såklart och för det ukrainska folket, men tillfälliga effekter på priserna när det gäller energi. Så ju längre dessa effekter pågår, har vi sett i USA, desto större risk att inflationsförväntningarna ankrar sig högre och att andrahandseffekter på löner och vidare annat uppstår. Och då är frågan om den risken finns även i Sverige. Och slutligen, den kanske svåraste frågan gissar jag, eller en av de svåraste frågorna, i en sån här situation
där konsumentförtroendet naturligtvis påverkas av omvärldsläget. Och vi redan har en mycket större räntekänslighet som vi visar i diagrammet än vi haft tidigare med fler större andel rörliga räntor. Och en högre belåning i hushållen. Och de är ganska slående siffrorna är presenterade av hur pass mycket hushållens ränteutgifter påverkas även av ganska små skillnader i nominella räntor och realräntor. Så då är min fråga, hur kan man klara den här balansgången steg för steg när så att säga krisen redan är här utan att de här olika effekterna drabbar tillgångspriserna och transmissionsmekanismen till inte ser ut som den brukar helt enkelt, som vi sett i andra sådana här krislägen. Stanna där. Tack. Tack så mycket, Martin Ådahl, Centerpartiet. Och då börjar vi med Stefan Ingves. Varsågod. Tack. Dennis Dukerövs undrar om vad som har skett de senaste tiderna påverkat vår analys. Ja, det gör det naturligtvis i så mått att det händer en massa saker som vi får då tänka och fundera i kring. Men samtidigt så kan jag inte se att det skulle förorsaka några enorma skift i dagsläget när det gäller tingens ordning. Därför att penningpolitik rör sig ganska sakta och vi kommer igen i april. Så att det finns inget behov idag av att göra liksom någonting annorlunda än hur vi har pratat om det här i vår penningpolitiska rapport. Och det har också att göra med det. Och det är att ett nödvändigt villkor för en fungerande penningpolitik är finansiell stabilitet. Därför att har man inte det så går det liksom inte att göra penningpolitik som vi känner den. Men eftersom då exponeringen emot Ukraina och Ryssland i det svenska fallet är liten, så finns det inte idag några skäl att tro att det kommer några bekymmer så att säga, från den sidan. Och det ska vi ju vara tacksamma för, och därför så kan vi då ägna tiden åt att grunna på vad som händer härnäst. Men, och det har fallit lite i glömska detta med räntebanan, för den har varit platt så länge. Men när vi införde räntebanan i mitten på 00-talet, då var vi väldigt noga med att säga att räntebanan är en prognos, den är inget löfte. Och det finns säkert goda skäl att upprepa det många gånger de närmaste åren, att det är så det ser ut. Sen till den andra mera hypotetiska funderingen, hög inflation och låg efterfrågan eller på något sätt liksom makroekonomiska bekymmer. Det är ju en värld som inte är så enkel att hantera på så sätt att vi har många år vid det här laget levt med nollränta och räntan bottnar på minus en halv. Och det har inte funnits någon aptit på att liksom gå extremt negativt när det gäller räntesättningen, utan då är det snarare så att under de omständigheterna, om de inträffar, vilket ju inte är vår prognos, då får man då resonera om fördelningen, penningpolitik och finanspolitik. Därför att finanspolitiken är ju det avseendet mycket mer precis när det gäller att hantera olika typer av bekymmer i ekonomin. Martin Sordals fråga om Swift. Swift är ju egentligen ett system för att skicka meddelanden banker emellan, men själva liksom pengarna, de flyttas ju på annat sätt, och då är det bokföring banker emellan. Så att om man stänger ner Swift-systemet så försvårar man transaktioner, men man omöjliggör dem inte. Beroende på hur juridiken ser ut och hur det här är skrivet, och det kan jag inte svara på när vi pratar, så är det så att försöker man undvika Swift medvetet, då lär man nog utsättas för sanktionsbannbulla i alla fall. Men om man är undantagen från det här, ja, då får man göra det man gör. Och i det här fallet så är det ju så att, om jag har förstått det rätt, så är Sberbank då den gamla sparbanken i Sovjetunionen och den största banken i Ryssland. Och de sköter då betalningar för olja och gas. Och det är då ytterst en politisk fråga om man bestämmer sig för att stänga ner dem eller inte. Den andra frågan som finns här, det är att det ju är en sak att hantera meddelandesystemet. Men i slutändan när vi pratar om att frysa tillgångar, då handlar det ju om att du har rysk inlåning till exempel. Och då
får du stifta en lag som är sådan som säger att du får inte röra den ryska inlåningen. Och då spelar det ju ingen roll vilket liksom meddelandesystem du har för att hantera detta. Och det är ju en diskussion som finns idag då, i vad mån man borde ett, utesluta den ryska centralbanken ifrån SWIFT, och två, om man ska frysa fullständigt då den ryska centralbankens tillgångar, för att då är ju i praktiken inte valutareserven disponibel. Och man kan tycka olika om det i olika delar av världen, men när det är bekymmersamt så betalar man med dollar. Och det är så världen ser ut. Och inte minst har vi ju erfarenhet i vår del av världen att om man så att säga missköter olika delar av betalningstrafiken österut, så kan man få en ganska rejäl bandbulla ifrån New York eller Washington, så att till och med verksamheten blir omöjlig att genomföra. Men så ser det ut. Den andra frågan om kronprognoser, ja, den som visste vad som hände med växelkursen. Och det brukar ju vara så att i svåra tider, och då är ju den svenska kronan en liten valuta. Och om man då söker sig mot någonting större, så söker man sig mot de stora valutorna och därutöver schweizerfranc. Och då brukar kronkursen påverkas av det. Så här långt så är det ju ändå ganska måttliga rörelser i kronkursen. Och även denna gång säger vi som alltid att kronan så småningom kommer att stärkas. Det har jag sagt i 16 år nu, 17 snart. Och det är svårt att bedöma. Men under rådande omständigheter så finns det naturligtvis också någon kronkurskombination av krona och allmän ekonomisk utveckling och inflation i Sverige som är sådan så att det här skulle kunna bli bekymmersamt. Inget som vi ser framför oss i dagsläget, men någonting som vi ändå alltid måste ha i våra bakhuvuden eftersom kronan är en liten valuta. Andra hans effekter. Svår fråga på det sättet att vi har ju tittat många, många gånger över årens lopp på till exempel vad händer om producentpriserna stiger mycket, och Anna tog ju upp den frågan. Och historiskt de senaste 20 åren har det inte lett till särskilt mycket. Möjligen har det att göra med att konkurrensen i Sverige och globalt har varit sådan att även om inputpriserna stiger har det varit svårt att öka outputpriserna. Det behöver inte vara så att det är det som ger vägledning inför framtiden, därför att historien upprepar sig inte alltid. Men vad vi kan göra idag, det är att vara superfokuserade på de här frågorna. Men samtidigt är det ju inte skäl att liksom gissa och ta ut saker i förskott. Därför att det gäller ju att hantera det här varligt. Inte minst också då mot bakgrund av att vi vet att hushållen har höga skulder. Och vi vet att om man tar i väldigt, väldigt mycket så slår det väldigt hårt i samhället. Men samtidigt så måste man förstå och acceptera, ursäkta att jag är lite långrandig här, att så här långt sedan 90-talet har inflationsmålet enbart handlat om att sänka räntan. Det kommer en dag när inflationsmålet ska försvaras genom att enbart höja räntan. Och då kommer det naturligtvis att kännas på ett helt annat sätt än den diskussion som vi har haft sedan inflationsmålet infördes. Och det är därför det gäller att gå varligt fram. Tack. Tack så mycket, Stefan Ingves. Anna Beman, varsågod. Ja, tack. Först och främst då Dennis fråga. Såklart analysen påverkas, men nu har det varit en dramatisk vecka. Det har hänt väldigt mycket. Vi har redan jobbat intensivt att ta fram ny information, följa allting som händer. Och vi kommer ju följa utvecklingen. Och det kommer, även om, som både Stefan och jag poängterade, det är inte uppenbart att vi behöver hamna ens i ett läge med sämre tillväxt i Sverige på sikt. Det kan bli stökigt, men det kan faktiskt se fortfarande bra ut i Sverige. Så kommer det påverka kompositionen. Vi kanske får mer investeringar med lite mindre konsumtion och så vidare. Och allt det här påverkar utsikterna. Och vi kommer göra den analysen och självklart kommunicera när allting händer och utvecklas.
Den andra saken, Martins fråga här med SWIFT-systemet. Stefan har ju redan svarat på hur det fungerar. Men det jag vill betona det är att vi jobbar ju självklart då nära Riksgälden och Finansinspektionen som Stefan nämnde. Men vi har ju också ett stort internationellt samarbete. Vi har ju exempelvis inom IMF, den nordisk-baltiska valkretsen. Vi hade möte, extrainsatt möte senast i förrgår för att se vad ska vi driva på IMF-frågor. På vilket sätt kan vi hindra en del andra sätt som Ryssland möjligtvis skulle kunna använda sin valutareserv. Och jag vill inte gå in på allt det här tekniska kring SDR-tilldelningen som har varit. Men vi vill ju se till att Ryssland inte kan använda och växla SDR mot dollar exempelvis. Det kan de inte med oss. Men det finns en risk att kanske andra länder skulle göra det. Så det finns olika sätt där vi försöker bidra till att man inte kommer runt de sanktioner och framtida sanktioner som kan komma. När det gäller kronprognosen så är det ju såklart så att en svagare krona kan leda till högre inflation och det är inte önskvärt i det här läget. Det vi vet om effekterna på inflationen av kronan, det handlar om hur länge man ser en försvagning eller en förstärkning. Så får vi som vi hade under pandemin, då hade vi också en tillfällig försvagning av kronan och sen gick det åt andra hållet ganska snabbt. Då kommer vi inte se så stora effekter. Skulle det bli långvarigt, då blir det mer effekter. Så det är en poäng. Sen är ju kronprognoser, ska man vara ytterst försiktig med som Stefan betonade, för att där går man ofta fel annars. Men vi följer självklart kronan väldigt noga och vi vet att uthålligheten i förändringen är det som är viktigt för inflationen. När det gäller indirekt och andrahandseffekter så hade vi redan i PPR, då, alltså penningpolitiska rapporten i februari, en lång fördjupning just och benade upp de olika effekterna. Vår bedömning var ju då att det fanns en del indirekta effekter framför allt. Den risken har ju ökat som vi båda har betonat. Och det är här det blir viktigt framöver nu. Vi ser inte så stora effekter. Alltså indirekta effekterna, om jag bara ska ge exempel, det är ju om bensinpriset ökar så ökar ju även transportkostnaderna. Så du får liksom även ökade tjänstepriser. Om livsmedelspriser ökar så ökar ju även kostnaden för restaurangbesök. Det är den typen av indirekta effekter man pratar om. Andrahandseffekter, då pratar man om att inflationsförväntningar och lönerna kanske stiger för att kompensera för det. Den första delen, det ser vi och förväntar oss en del och det har kanske förmodligen ökat nu i närtid. De andrahandseffekterna, det ser vi inte tecken på ännu. Och det är väldigt viktigt att vi inte hamnar där. Så kommer vi in på din sista fråga om balansgången. Och Stefan pratade om att gå varaktigt fram. Och jag nämnde ju tidigare att här handlar det om att gå en balansgång. Vi har ju både då återinvesteringen av obligationer och vi har reporäntebanan och reporäntan. Det jag vill se, och det är ingenting som man kan säga i dagsläget för det är så mycket som kan hända i närtid. Men det man vill se det är ju att man har en gradvis förändring. Och att man, som jag sa, att man bromsar in och inte tvingas tvärnita och göra många räntehöjningar under kort tid. Det är det viktiga. Men för att klara det då ska man inte heller vänta för länge. Tack så mycket Anna Breman och då går vi vidare till Ali Esbati i Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket och tack för era redogörelser. Jag först bara en allmän reflektion att jag tänker att även om det är liksom man försöker konstatera att det är nytt läge från förra prognosen nu, så tänker jag att det finns en mer långsiktig situation här där det faktum att det har skett en ockupation i vårt närområde och vi kommer ha ett annat säkerhetspolitiskt läge närmaste tiden så det kommer att innebära att vi också får en annan institutionell och analytisk miljö helt enkelt framöver där staters behov av säkerhetspolitiska garantier, markeringar och så vidare kommer att spela en större roll. Så jag tror att vi kommer att återkomma kanske till att fundera över vad det betyder för allas prognos och funderingsverksamhet. Det är ett problem att komma liksom sent i listan. Det är mina funderingar om både elpriser och insatsvaror har redan besvarats på ett fint sätt. Så jag undrar
om något egentligen annat. Och det kom några nyheter om att ni höll på med en utvärdering av svenska bankers exponering både i första och andra hand, så att säga, via Baltikum mot konfliktområdet. Det skulle vara intressant att höra något mer om det. Och lite perifert kopplat till det så funderar jag över en sak. Även om Rysslands ekonomi inte är jättestort i sig, så finns det ju ett antal mycket högprofilerade, extremt rika individer som är från eller är kopplade till den ryska ekonomin och som gärna liksom har befunnit sig i lite det finansiella systemets gråzoner kanske med en del av sina stora tillgångar. Inte att jag oroar mig för kris i penningtvättbranschen, men jag tänker att finns det några funderingar över vad exempelvis försök att snabbt flytta över tillgångar från ett ställe till ett annat, från ett slag till ett annat kan innebära i delar av det finansiella systemet eller i de delar av ekonomin där de här individerna och deras tillgångsmassa ändå inte har en perifer roll. Tack. Tack så mycket, Ali Esbati, Vänsterpartiet. Då har vi Robert Halef, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande, och stort tack för presentationen. Sverige garanterar lån på 50 miljoner dollar från Världsbanken till Ukraina, enligt ett pressmeddelande idag från regeringen. Genom att ställa ut en garanti till Världsbanken bidrar Sverige till att stötta Ukraina finansiellt i denna ekonomiskt mycket svåra situation. Ett mycket bra initiativ tycker vi från Kristdemokraterna som regeringen har aviserat. Och Riksbanken, ordförande, tecknade år 2015 ett swap-avtal med Ukraina. Det var året efter att Ryssland ockuperade Krim. Och det är ett sätt att stärka också Ukrainas finansiella stabilitet. Där Riksbanken genom köp och försäljning av högst 500 miljoner amerikanska dollar mot ukrainska valutan hryvnia försökte stärka förtroendet för det ukrainska reformprogrammet och öka den ekonomiska stabiliteten i landet. Och detta avtal löpte ut februari 2016. Och min fråga till Riksbankschefen Stefan Ingves är, med tanke på Rysslands militära aggression, övergrepp, försök till invasion av Ukraina, anser Riksbanken att det finns behov för ett nytt swap-avtal med Ukraina för att stärka deras ekonomi och kreditvärdighet? Ordförande, jag har ytterligare två frågor. Den andra gäller reporäntan och räntehöjningar, framtida räntehöjningar. I det penningpolitiska underlaget nämner Riksbanken en enig direktion beslutade att hålla reporäntan oförändrad på 0% och räknade med att räntan skulle höjas först under andra halvåret 2024. Vilket innebär att tidpunkten för en räntehöjning tidigare lades något jämfört med den bedömning direktionen gjorde i november. Sedan dess har drivmedelpriser ökat, energipriser ökat och även inflationen ökat. Vi ser en spilleffekt på olika branscher som drabbas hårt, som leder till höga driftkostnader och på sikt höga konsumentpriser. Med andra ord, ordförande, eskalerande energipriser, hög inflation och ett osäkert ekonomiskt läge i Europa som gör att Riksbanken bör fundera på den aviserade räntehöjningarna. Min fråga till Riksbankschefen Stefan Ingves är, vad skulle få er att ändra uppfattning om tidpunkt för de kommande räntehöjningarna? Ordförande, min tredje fråga gäller matpriser till följd av kriget i Ukraina.
Sveriges handel med Ryssland och Ukraina är förhållandevis begränsad, har vi hört. Både Ryssland och Ukraina är bland de största exportörerna av vete, både till EU och till Sverige. Dessutom exporteras cirka 40% av EUs gas samt mycket olja av Ryssland till EU. Detta givet så kommer matpriserna och energipriser att öka i Sverige och i EU. Och min fråga är till vice riksbankschefen Anna Breman. Hur mycket kommer inflationen i Sverige påverkas av just mindre import från dessa två länder som ligger i krig med varandra? Tack. Tack så mycket, Robert Halef, Kristdemokraterna. Jag tror vi tar Mats Persson, Liberalen också, om du är redo. Jag är redo fortfarande. Ja. Och tack snälla för utmärkt presentation och redogörelse för läget. Jag skulle ändå vilja att någon av antingen riksbankschefen eller vice riksbankschefen utvecklar något kring det här med sanktionerna som nu sker internationellt kring det finansiella systemet, men också kring centralbanken, den ryska centralbanken. Är er bedömning att de är tillräckliga, träffsäkra, och vilka alternativ ser ni framåt eller scenarier framåt kopplat till fler sanktioner? Tack. Tack så mycket, Mats Persson, Liberalerna. Riksbankschefen, varsågod. Tack. De första frågorna då om vad som nu då sker och hur det ser ut i det svenska finansiella systemet, så är det så att svenska fordringar i Ryssland är mycket små. Och sen finns det ett element där som har att göra med fonder i Ryssland, och ingen kan säga vad som händer med dem i dagsläget. Jag tror att det är 15-16 miljarder någonting sådant. Så här, sen så finns det då mycket större fordringar i Baltikum ifrån två stora svenska banker. De har funnits där länge. Men så här, vad vi vet, så har ingenting överhuvudtaget hänt i Baltikum, utan det är så att säga business as usual på den sidan. Så att, och samma gäller ju Ukraina, därför att där är fordringarna ännu mindre. Så att det är hanterligt. Det går inte att se idag att det som nu sker skulle skapa en finanskris i Sverige. Och det får vi ju vara tacksamma då för att det är på det sättet. Sen den andra frågan om hur man ska hantera det vi kallar för oligarkernas pengar och penningtvättsfrågorna. Ja, de är ju i någon mening då eviga på det sättet att alla de diskussioner kring regelverk och sådant förstärks ju i dagsläget. Och sen det som har tillkommit för närvarande och som diskuteras livligt, den diskussionen fanns före det här inträffa, men den kommer att påskyndas. Det är att i och med att alla de här nya transaktionstyperna, om det är Bitcoin eller Ethereum eller vad det nu då är för någonting, så är det så att när man tittar på dem där, så, och nu pratar jag för mig själv och ingen annan, men det är också min åsikt i internationella sammanhang, så är det så att en del av dem där är de facto betalningsförmedlare. En del av dem är egentligen fonder och en del av dem är banker. Och antingen ska de stängas eller så ska de ha de tillstånd som man ska ha för att driva den verksamheten. Och lyckas vi med det eller inte i det internationella samarbetet i dagsläget, det är en öppen fråga. Samtidigt så är det så att man ska inte överdriva betydelsen av just de här nya betalningssätten, därför att man kan inte driva ett land med hjälp av de här liksom nya finansiella transaktionstyperna. Det går inte, därför att det är helt enkelt för stora system och för stora mängder transaktioner som ska göras. Men det finns alla anledning att hålla ett öga på det här. Och sen så är det ändå så att i slutändan så kan vi handla med Bitcoin fram och tillbaks, men man måste ha fungerande valutor för att köpa mjölk och bröd.
eller någonting annat, vad det nu är. Och då ska man in i dollar på något sätt, eller euro, eller svenska kronor. Och då är det då den där övergången som är egentligen det stora i det här som man behöver kunna hantera. Robert Halefs fråga om swap-transaktion. Ja, vi gjorde en sådan 2015 och vi fick en förfrågan om en liknande igår. Och i dagsläget har jag inget svar på hur det kommer att utveckla sig, utan jag kan säga att vi bereder frågan. Det är så det ser ut och kommer tillbaks kanske sinom tid. Frågan om inflation och inflationstakt. Ja, det är ju så att penningpolitiken verkar ju inte omedelbart. Och de höga energipriser som vi hade i januari och i december, de har vi haft, och de kan inte penningpolitiken och bör inte penningpolitiken göra någonting åt. Utan här handlar det om att göra en bedömning, vad kan inflationstakten tänkas vara på lite längre sikt. Och det är det som då styr penningpolitiken, och då får vi leva med att i närtid så har inflationen varit hög, och om vi har rätt i vår prognos så kommer den sen att bli lägre. Och bottna någonstans på 1,1-1,2%. Men, och det har vi återkommit till både Anna och jag många gånger och också i frågorna här idag. Bedömningsfrågan framöver, det är i vad mån det som nu pågår också leder till mera varaktiga förändringar av inflationsförväntningarna. Men det har vi inte sett så här långt. Och det är naturligtvis då en stor fråga i framtiden som vi följer väldigt noga hur det ser ut där. Sen Mats Perssons fråga om sanktionerna. Svårt att veta i dagsläget. Väldigt svårt att veta. Därför att det är en sak att säga någonting, att nu gör vi så här, och det är då de politiska besluten. Men sen ska ju allt detta sättas i sjön, och man måste ha lagstöd för det man gör när man stänger ner en det ena, en det andra. Så att så här långt är det ju inget bekymmer eller så att säga fel på riktningen. Men sen får vi då se vad som händer längre fram och hur långt man är villig att gå. Och det är ytterst då med politiska frågeställningar. Tack. Tack så mycket, Riksbankschefen. Och jag tror att utskottet gärna är lite nära i den beredningen av den här ukrainska frågan i så fall. Och vice Riksbankschefen, varsågod. Tack. Stefan har ju svarat på mycket, men några ytterligare kommentarer. Ali frågade om de ryska individerna och deras tillgångar och vad som kan hända om man börjar sälja. Nu finns det ett antal individer som har fått sanktioner mot sig. Och jag fick faktiskt en förklaring till vad det innebär om man fryser tillgångar. Och nu får ni hålla ut här en liten stund, för det här är en jurist som har skrivit. Med frysning av tillgångar avses åtgärder för förhindrande av varje flyttning, överföring, förändring, användning eller hantering av tillgångar på ett sätt som skulle kunna leda till en förändring av mängd, belägenhet, ägandeförhållande, innehart, art eller användningssyfte. Så att helt enkelt, de som har fått sina tillgångar frysta, de kommer ju inte kunna avyttra dem. Det är den ena delen. Sen finns det ju självklart ett antal individer som inte har fått det. Så vi kommer säkert kunna se en del effekter. Men jag har svårt att bedöma att det skulle vara stora effekter i mängden som finns idag. Den andra delen som Stefan var inne på, det är ju det här möjligheten att flytta via kryptotillgångar och liknande. Och där förs det en diskussion idag som jag hoppas kommer gå åt hållet att det stramas åt. Det är min personliga förhoppning. Men jag känner att Stefan delar denna. När det gäller Roberts fråga som riktades till mig kring handeln och hur mycket kan vi förvänta oss inflationen stiger. Det har bara gått en vecka sedan invasionen. Det har hänt väldigt mycket på finansiella marknader. Men det är faktiskt för tidigt att kunna göra en ny siffersatt prognos ännu. Vi kommer behöva följa utvecklingen och återkomma med det. Det vi ser det är ju att det finns uppåtrisker då, framför allt på kort sikt. Men som Stefan tydligt poängterade så är ju vårt inflationsmål och möjligheten att styra inflationen handlar ju om medellång sikt.
Men vi kan nog räkna med en viss uppgång i närtid. Men på längre sikt, då kan och kommer vi agera för att hålla prisstabilitet. När det gäller Mats fråga om sanktioner, och då har jag ju redan nämnt en del. Det är oerhört viktigt att det internationella samfundet fortsätter att arbeta för att förhindra att man kommer runt det. Och då handlar det om att även sådana saker som jag nämnde tidigare, hur IMF fungerar, hur kryptotillgångar fungerar, att man söker varje del och tar en sak i taget. Och även om allting inte är perfekt ännu, så tycker jag ändå att det internationella samfundet och EU har agerat snabbt. Så det finns hopp för att vi kommer att se att det ändå biter. Det tror jag. Tack så mycket. Jag ska våga mig på en vågad sak här. Och det är att ge ytterligare talare ordet. Och det är för de större partierna då. Och väldigt korta tre frågor och ganska korta svar blir det också. Men vi, alltså det var ingenting, vi har uppskattat era svar så här långt. Men det finns inte jättemycket tid. Men det gör att vi lämnar ordet till Boriana Åberg, Moderaterna, för en kort fråga. Varsågod. Tack och tack så mycket för alla svar vi hittills har fått. Den ryska invasionen av Ukraina har verkligen ritat om kartan på alla sätt, och vi kan förvänta oss stora utgifter i Sverige för bland annat flyktingkrisen, för en energiomställning till kärnkraft också, och de försvarsuppgifter. Och jag undrar, hur kan dessa faktorer påverka inflationen, och hur mycket finanspolitiken borde ta inflationen i åtanke när man fattar dessa beslut? Tack. Tack så jättemycket, Boriana Åberg, Moderaterna. Allan Dibrani, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, och tack både riksbankschef och vice riksbankschef för dragningarna. Vi lever verkligen i en, som många har sagt, exceptionell tid. Jag har en 4-årig dotter där hemma som just nu har ont i magen. Mycket kanske beror på mig själv, som jag har berättat hur jag kom till Sverige tidigare och så vidare. Så jag längtar hem till henne. Och jag tänker mycket på de barn som just nu har ont i magen nere i Ukraina. Tre frågor. Den ena frågan som ingen har berört är beredskapen i form av säkerhet här hemma. Både kontanter som vi nu ser att många drar ut, men också cybersäkerhet kort. Den andra delen är, om vi nu ska fortsätta på temat säkerhet, hade vi kunnat få folk till att binda lånen så hade vi inte varit lika räntekänsliga. Det räcker med att Stefan Ingves går ut och säger bind, så gör många det. Men jag vet inte om det är en rätt väg att gå. Hur ska vi få folk att binda? Och den tredje frågan. Indirekt drabbas vi ju, direkt drabbas vi inte speciellt mycket, men indirekt gör vi ju det. Och jag tänker mycket på bankerna som är exponerade mot Baltikum. De har ju kunder, som bra kunder, som jobbar i Ryssland fram och tillbaka, och som nu när sanktionerna slår till drabbas oavsett om de har gjort något fel eller inte. Kan ni säga någonting om det? För det är ju många människor som då inte kan ta emot betalningar och inte kan betala lån och så vidare. Och det kan i sin tur leda till att våra banker får problem, även om de inte är jätteexponerade ditåt. Tack. Tack så mycket, Adnan Dibrani, Socialdemokraterna. Och jag tror att det är Dennis Dioukarev igen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Jag har en fråga gällande en inverterad amerikansk räntekurva. Alltså när den amerikanska tioårsräntan dyker under treåringen. Historiskt sett så har det varit en pålitlig konjunkturindikator och förutsett samtliga amerikanska recessioner de senaste 60 åren förutom coronapandemin. Och då tänker jag fråga, bedömer ni det här vara en trovärdig konjunkturindikator? Ja, ingen lätt uppgift. Riksbankschef Stefan Ingves, men du har klarat de tidigare frågorna väldigt bra, så du kommer ju säkert klara de här väldigt kort också. Varsågod. Tack. Den första frågan handlar om en mer expansiv finanspolitik. Hur expansiv kan jag inte svara på, för det beror på hur mycket man lägger på försvaret, flyktingströmmar och liknande. Jag kan inte se att det skulle ha någon dramatisk effekt på inflationen i närtid överhuvudtaget, givet att statsfinanserna är i så gott skick som de är. När det gäller kontanter så är våra lager fulla. Och vi resonerar om de här frågorna med bankerna. Samma gör vi när det gäller cybersäkerhet.
Därför att det är naturligtvis en stor fråga på agendan idag och den berör både den privata sektorn och den offentliga sektorn i stor omfattning. Men vi är på den bollen. Hantera banker i Baltikum och betalningar. Ja, det är säkert så att en del inte kan göra de betalningar de hade önskat göra, men så ser världen ut. Man får välja i vilken del av världen man gör affärer och bara ta den kostnaden helt enkelt. Inverterad räntekurva, det är mera kanske en lite filosofisk utläggning för att det är svårt att veta ifrån ett konjunkturperspektiv, men det är en annan tolkning av det som nu sker. Det vill säga följande, att å ena sidan är räntorna upp i USA, å andra sidan verkar det inte vara någon som tror att räntorna ska upp på en enormt hög nivå. Och det har att göra med att ingen pratar i dagsläget ännu om en global positiv realränta. Så att räntorna kommer att stiga men till en lägre nivå än vad de har varit historiskt. Det tror jag sammanfattar det hela. Tack. Tack riksbankschef Stefan Ingves och vice riksbankschef Anna Breman. Varsågod. Ja, jag kan ju hålla mig kort för att jag håller helt med Stefan om det han har sagt i det här läget och inte så mycket att tillägga. Så finanspolitiken, det kommer ju inriktas på saker som vi ska göra. Beredskap idag. Det är ingenting som säger att ökad beredskap skulle vara inflationsdrivande i ett kort perspektiv. Utan det kan snarare motverka en eventuell lite svagare konjunktur som man kan se om det är oroligt i omvärlden. Lagren är fulla när det gäller kontanter. Stefan svarar inte på frågan om bindande bolånen. Jag kan göra det. Ja, det är du som ska säga att hushållen ska binda bolånen. Så, nej men, samtidigt har ju hushållen måste ju anpassa sig till sin egen ekonomi. Och för alla passar det faktiskt inte att binda. Men för många gör det och vi ser nu att det är allt fler som binder. Nu får Stefan svara. Jag bara lägga till en liten detalj när det gäller frågan om binda bolånen. Jag tänker inte ge råd till någon enskild, utan det måste man avgöra själv. Men det finns en fråga som Finansinspektionen har arbetat med och som vi stöder. Och vi har jobbat tillsammans med Finansinspektionen. De har alldeles nyligen skrivit till regeringen i frågan att de säger att deras önskan är att vi ändrar regelverken så att det blir lätt att lösa lån när man har bundit sina lån. Och det är väl värt att ägna tid på juridiksidan att se till så att det blir på det sättet. Det är en mycket rimlig åtgärd. Tack. Då vill jag och hela utskottets vägnar tacka både riksbankschef Stefan Ingves och vice riksbankschef Anna Breman för att ni i den här tiden när vi kanske på ett sätt är splittrade, vi har tankar på annat håll också, ändå kan fokusera på de penningpolitiska frågorna. Ni gör det alltid väldigt tydligt och pedagogiskt och ni svarar på våra frågor på ett utmärkt sätt. Vill tacka er för att ni kom och vi kommer ju med all sannolikhet ses igen. Tack.